God morgon på er. Det har varit... Jag hoppas ni har haft en bra helg. Jag har haft en jävligt bra helg. Det är ju så här att... jag tänker jag ska göra en liten YouTube-film av liven som var i fredags. För vi gjorde ju aldrig riktigt klart det här jobbet, utan vi löser ju det mest kritiska och sen... Ja, men nu till veckan då ska vi återställa våran grop. Det var ju då ett avlopp. Jag sa det under liven, men om ni alla förstod det riktigt. Men det är ju inte alltid att man får till fallet. För när det är avloppsledning så är det ju oftast självfall. Och det betyder ju att rören lutar åt ett och samma håll tills det kommer till typ ett reningsverk. Där det tas om hand om och filtreras och det går igenom en jäkla process då där. Så i slutändan så är det hyfsat rent vatten som man släpper ut tillbaka då. Här, och det är inte alltid att man får ihop det där med vad man nu kallar för självfall. Och då blir det någonting annat som man börjar kalla för tryckledningar. Och det är ju egentligen enkelt förklarat kan man säga att det är en vattenledning där det går bajsvatten i. Och då trycks ju då kan man oftast få självfall till en... Ja, men säg man får ihop självfallet till en pumpstation. Och därifrån då går med hjälp av pumpar så pumpas ju då det här avloppsvattnet då vidare till ett reningsverk. Eller en annan pumpstation som tar det då vidare i sin tur. Det är lite olika hur det där kan se ut, men i det här fallet så vart det då hade det blivit läckage på en sån där tryckledning då som vi kallar. Och det var väl egentligen det som hela fredagsliven handlade om. Att vi fick in det där lite semi-akut och det där är ju ett sånt där jobb där man jobbar på tills man är färdig. Men det gick väldigt bra. Emil och Viktor, de är ju stjärnor alltså. Så det gick jävligt bra hela det där jobbet. Och vad mer ska jag säga om det? Jo, förutom det så märkligt nog, eller väldigt chockerande nog, så ja, nu är vi ju förbi 1000 följare på Instagram. Så jag ska få ordna lite grejer och börja spåna ihop hur jag ska göra ett upplägg för en sån här tävling som jag pratat om. Hade jag tänkt göra. Och så samtidigt att spela in den här filmen. För det var lite kul när vi grävde det här. Eller kul, men det här är ju alldeles utanför en annan åkare. Och här går ju diverse tunga maskiner. Och vägen här var faktiskt... Den var gjord på ett sånt sätt så att man gärna vill återställa den exakt likadant. För det var ju duk och det var förstärkningslager och liksom det var gjort by the book. Sånt gillar jag när det är exakt. Så jag tänker att vi gör en liten snabbfilm om det här. Återställningen. För er som var med på liven kommer det här vara glasklart. Men annars så kommer jag surrar väl på som vanligt. Berättar om vad jag gör och varför jag gör som jag gör. Så jag ska ta och vända kameran. Jag håller på att vänta in gubbarna. Jag är lite rastlös i själen. Så jag började, det egentligen kanske lite onödigt. Men jag började sopa lite av området så att det ser snyggt ut. För man har ju i regel, finns det alltid någonting man kan göra. Istället för att bara stå still och hänga skopa och kolla telefon. Men jag vänder kameran. Och nu kommer jag ju inte kunna sopa åt mig exakt allt, men jag kan dra åt ganska mycket. Så tänker jag att jag bara kastar ner det i gropen. Och sen när vi har kommit upp, vi ska ju då, nu i första steget här nu är ju att få något skyddsfyll på kablarna. Och efter det bygga upp nivå som vi då kallar terrass. Göra det och sen när det är gjort, då blir det ju ut med en duk och så blir det att börja lägga förstärkningslager. Och det kommer ju bli för våran del. Jag ska ju slå det här också här emellan. Packa till det. Men jag tänker att jag packar, det var inte så djupt så jag packar nog bara. Jag packar terrassen och så packar jag förstärkningen och
toppen då. Bärlaget. Hej! Man är ju kass på det med att playa kameran. Ja, det enda som jag missar är att jag grusade in kablarna där. Kommer behöva grusas lite mer. Men det tar vi när jag fått ner i jord, för att jag vill inte... Det går så himla mycket grus annars. Man är ju typ andfådd också. Jag vet inte om jag är helt kry, jag har fan ingen aning. Känns som så motigt allting. Ja, så kan det vara ibland. Ja, men det blir ju perfekt. Det är inte så många, kanske 2-3 lass som kommer gå. Ja, men det kommer gå bra där. Jag vet inte om ni ser. Det här var lite lustigt. Det här dräneringsröret här, det gick bara rätt ut i en sandbädd. Och det är ju... Ja, det är ju kanske inte by the book. Det har ju ingen funktion där och vi har ju ingenstans att leda det. Så den kommer bara få... Och sen så ser ni också, det ska jag ta och berätta. När man lägger dränering så där ut med väg, så har ju den ingen funktion när den ligger under duken så där. För den där duken kommer ju täppas till med tiden och så kommer inte den släppa igenom någon vatten, oavsett hur mycket man vill det eller inte. Och då kommer ju allt vatten samlas ovanför duken och det är ju inget bra. Därav vill man ha duken eller dränet under dränet på duken. Att man gör liksom terrassen och sen så gör man voterna då för voter för dränet speciellt. Alltså att det är som att man då dukar in själva voten, och en vot är ju då man då tänker att vägen är så här. Då gör man som en liten sån här. Så man får liksom, voten ska vara lägsta punkt på vägen så att vattnet rinner. Det är därför man gör, som jag pratade om, såna här bomberingar och grejer. För att man ska få alltså fallet åt rätt håll så att allt vatten som kommer på vattenytan åker åt sidorna på vägen, och så då får man fara ner i de här voterna då. Och så försvinner de. In i ett rör och så vidare då till en brunn. Och då sen till slut mynnar du ut i något vattendrag någonstans. Det där var ju ändå ganska nyttig information. Det kändes väldigt nyttigt när jag sa det.
Jag tror det där blir jättebra faktiskt. Tar jag bara Filles lass och så stryker det över. Ja, hörni, nu hamnar jag i telefon, men ni ser ju vad jag har gjort. Jag har bara gjort 2 lass. Ja, gör så. Ni ser ju här dukkanten hur den har gått upp. Jag hade tänkt att jag fyller lite grann mer. Och så ska jag köra pack på det här. Och sen måste vi ha duk och så kabelband. För kablarna de grusade jag ju in. Du kan ta det här och sen när du är här så backar du så sopar jag in det. Sånt där. Där kommer jag ju stryka till, för jag tror ju att och så när jag kör pack på det så kommer det nog sätta sig en del. Här är det ju bara att försöka återskapa den profil som var här i vägen. Typ något sånt där. Här är det ju bara att slå noga. Jag kommer ihåg ganska mycket tunga fordon ska ju stå här, så det är ju bara att packa det för allt vad man är värd. Och så hoppas vi att det inte sätter sig så jävligt. Det är som jag sa i någon tidigare film, att det verkar ju som att där vars den här används har det blivit alltså jättebra. Alltså färdigt resultat, att det som inte har, det har inte satt sig i princip någonting. Och det är så tacksamt när det är så ändå hyfsat. De här massorna är ju, man märker att de är lite fuktiga. Men de är inte så pass att i vanliga fall om det hade varit jätteblött och jag hade kört med den här, det hade ju bara börjat gunga och så hade man sett att det hade som vibrerat upp vatten till ytan. Då är det ju nästan en, ja, jag är på att säga att det är knappt är lönt att packa då, för att det gör det bara blötare, det blir som bara en sås eller alltet. Men när det är som det är nu, då skulle jag nog säga att det är väldigt optimala förutsättningar för att få materialet komprimerat då, och välpackat.
Ja, nu är duken, kabelband, allt är klart. Så börjar vi återställa, jag vet inte om ni ser det här. Nu vart det ju, ja men ni ser ju hur jag tänkt. Nu vart det så. Det kommer nog bli asbra. Det var lite trångt, helst hade jag ju velat att vi fick lassen direkt ner i gropen. Nu får jag ju halva lassen ner i gropen. Det funkar det med. Det funkar. Vi var och kolla på nästa jobb. Det kommer nog inte bli så nice. Jag hade någon förhoppning nu att vi skulle klara oss på det här lasset. Och så tar vi ett lass 0,30 och så får det bli bra så. Vi får se på det. Planen kommer hålla. Här har vi som två olika vinklar som ska möta varandra. Inte att det spelar någon roll, men det är något man måste tänka på när man gör som formen. Kommer behövas lite till. Men nu ska jag stänga av kameran där. Nu ska jag bara slå det här eländet ett varv. Eller två. Och så käkar vi lunch. Så får det bli. Så playar jag sen när vi fortsätter. Vi hörs på en stund. Tror jag får bara köra fram och vänta en stund, Fille, får vi se om jag kommer behöva lasta bort något. Det är också som en liten... en tipp allt. Det var ju som en specialfilm. Det var ju som halva jobbet var ju redan gjort i liven. Tanken nu är ju att jag ska lägga mig typ en tess under asfaltskanten och så tar vi då gruset på det. Eller grus är ju allt där, men 0,30 på det så man får en fin yta för däck. Och det är ju inte så trevligt att köra med personbilsdäck på 0,70. Det är ju inte trevligt. Och så var det mycket förr i världen. Att man, i alla fall när man var typ på vindkraftparker och sånt där, då var det inte så jävla noga. Men då var det ju x antal punkteringar man fick handskas med istället. Och det är fan inte kul när man är inne i skogen och vill man bara hem och så står man där med 2 punkteringar. Och så nu när vi är så centralt också så... Ja, det är inget snack. Det ska göras rejält. Ja, Fille, det blir lite. Jag behöver köra bort. Jo, jag tänkte det, men jag tar bort ändå någon. Vi ska ju på med 0,30 också. Och nu valde jag att göra så här att Fille fick tippa ut allting.
man hade i ett sånt här läge hade jag nästan kunnat ta från flaket också. Men jag gjorde någon form av bedömning och tyckte att det skulle gå fortare för mig. Jag visste ju nästan att det skulle bli lite för mycket. Men att det skulle gå fortare att ta ut allting och så hantera det, få det bra och så sen då som jag gör nu då överskottet kasta bort. I och med att det vart egentligen inte så supermycket överskott. Det är svårare när man är på sådana här ställen jämfört med att vara typ på vars det grävs nytt allting. Det är ju att på nyanlägg kan man ju ofta, så blir det lite mycket som det vart i det här fallet. Då kan man ofta gömma det på något sätt. Här är det ju så, allt runt omkring är ju en färdig yta. Så det finns inte så många ställen där man kan bara, nej men här kan jag lägga 2 skopor 070. Utan det är liksom, när det är fullt är det fullt. Så man får ju vad mycket, och jag hatar ju att mängda så jag är så dålig på att mängda. Mängda och uppskatta tid är ju 2 grejer som jag inte riktigt har lärt mig. Oj vad du kan ratta. Ja, du kan nog stå där, jag tror det är bra. Ja, då stannar jag här då. Ja, slå i P. Och varför jag gör så här nu kan ju vara kanske lite halvkul för er att veta. Nu har jag ju sopat av den här ytan både 1, 2, 3 varv. Nu dräller jag ju lite grann ändå, men istället för att låta han slå av det så tar jag ju flaket bara just för att jag inte ska behöva städa så mycket sen. För det här är ju som det sista vi gör här. Jag kanske hoppar ut sen och visar er hur det var slutresultat. Det här var faktiskt också ett jävligt bra jobb. Det känns bra, det är kul när det börjar bli sommar och man kan faktiskt lämna ifrån sig ett resultat som man slipper. Skämmas gör man väl inte, men det ser ändå bra ut för ögat. Då blir jag också glad. Så tänker jag, då öser jag ur lite grann här. Och så tar jag och drar till det eftersom. Sen ska jag nog försöka gå över här lite lätt med tacken. Jag såg att det började gunga lite grann. Det här har ju läkt länge i backen och så var det ganska mycket sand. Så jag tror att det har börjat komma ut lite blött eller vad man ska säga. Och så har det då blivit gjort vårt fina material sämre. Så jag tror jag bara kör lite lätt med packen och så slätar jag till det med skopan och sen är vi nog klara. Men ni får hänga med. Här får jag utgå ifrån högerkanten på skopan när jag drar till det här. Så är det så himla kul. Jag har en kompis som jobbar så det är klart man anstränger sig lite extra för att det ska bli fint. Så man verkligen inte kan få någon Snapchat sen som säger vad du slarvar. Den här, nu anstränger vi oss.
Men sådär hörni, då är jag nog väldigt nöjd med det här slutresultatet. Vi ska hoppa ut sen och kika. Jag ska ta och samla ihop skopor och redskap och lasta balkar och sånt där. Men så här får det bli. Kul att ni har varit med. Nu ska jag stänga av kameran en stund tror jag. Men det kanske kommer något. Jo, jag måste hoppa ut och visa er. Men jag gör det sen. Vi hörs på ett tag hörni.